Femte Mosebok 1 och 6. Herren vår Gud talade till oss vid Horeb och sa: länge nog har ni uppehållit er vid detta berg. Och i nästa vers står det: bryt upp och dra iväg. Och ytterligare nästa vers börjar med: för landet ligger framför er. Det är löfteslandet han pratar om. Man hade varit här i lägret i över ett år. Och nu kom man in i en viss vana. Helt plötsligt säger Gud: det är dags att bryta upp och dra iväg framåt mot löfteslandet. Med andra ord, Guds perfekta tid och tajming var inne. Och det är ju viktigt att vi vandrar i takt med Gud och anden. Det var ju så här att molnet och eldstoden var ju med dem, va? Och helt plötsligt så lyftes ju då, om det nu var molnet eller eldstoden. Och då skulle man packa ihop sina grejer och fortsätta framåt. Och bryta upp, vet vi, det kan vara smärtsamt ibland. Vi vill ju gärna ha kontroll över våra omständigheter. Nu skulle man lämna det man var så van vid och dra vidare framåt. Men det är så här att välsignelsen kommer längre fram när vi lyder och vandrar i hans takt. Det är längre fram vi kommer att uppleva att vi har vuxit med Herren sedan förra gången vi slog läger, så att säga. I början så drivs vi ofta av våra känslor och våra upplevelser. Jag kommer här att tänka på två nyfrälsta, härliga killar på båten där jag arbetar. Kallar dem för Piff och Puff. De var liksom ett. De har blivit frälsta båda två. Och de sprang omkring och berättade om sina upplevelser och känslor. Och jag sa åt dem: du ska inte bygga så mycket på era känslor. När vi växer upp så kommer vi och vandra även om känslorna inte alltid är med oss. Filéokärlek, som är vår naturliga kärlek, kommer att mer och mer övergå till agapekärlek, och då plöjer vi på. Ingen kan utsläcka den brinnande lågan, står det. När kärleken får börja tändas i våra hjärtan. Och Gud, han beskriver i Hosea bok hur vår kärlek är jämfört med hans kärlek. Det står ju att största vatten kan inte utslägga Guds kärlek. Men hör nu, ska vi se. Hosea 6:3. Lär känna Herren. Ja, låt oss sträva efter att lära känna honom. Hans uppgång är så viss som morgonrånadens. Och han ska komma till oss likt ett regn. Likt ett vårregn som vattnar i jorden. Vad ska jag ta mig till med dig, Efraim? Vad ska jag ta mig till med dig, Juda? Er kärlek är som morgondis, likt daggen som tidigt försvinner. När solen går upp så dunstar det och så är det borta. Va? Så är det med vår kärlek, säger Gud. Men den kärlek som han lägger ner i oss, den består. Och då kommer jag att tänka på liknelsen i Matteus 13, för där står det ju att en del föll på sten i mark där det inte hade mycket jord. Det sköt genast upp eftersom det inte hade så mycket jord, va? Djup jord. Men när solen stiger upp förbrändes det och vissnade bort därför att det inte hade någon rot. Det som växer upp på den här åkern ska alltså bära frukt åt Gud. Och det beror på jordmånen och roten om det ska bli någon frukt i åkern, så att säga. Och då handlar det ju mer om vår hjärtas förmåga att ta emot undervisningen. Regn i Bibeln här står för undervisning från Gud, av den heliga anden. Hebreerbrevet 6:7 tar upp det här. Ty en åker som dricker regnet som ofta faller på den och som ger god gröda åt dem den brukas för, det vill säga Gud, va? Den åkern får välsignelse från Gud. Därför är agapekärleken mycket djupare än filéokärleken, och det är den Gud vill åt. Han vill byta ut vår
vår egen kärlek mot hans. Och det står att du ska älska agape, Herren, din Gud, och hela ditt hjärta, hela ditt förstånd och hela din kraft. Och det ser vi att det har med förstånd att göra. Och hjärtat i Bibeln är en bild på din personlighet. Så Gud vill ju vinna vårt hjärta, va? Där sitter ju känslor, viljan och intellekt. Vi lever ju i något som kallas för det postmoderna samhället. Och det finns ett kännetecken som du ofta får höra hos tonåringar. Jag känner inte för det här, eller jag känner inte för det här, eller det där. Men frälsningen går djupare än dessa känslor som kastas hit och dit. Vi har sett att andens regn över hjärtat inte har som första prioritering känslor, utan kunskap om Gud och lydnad. Vi ser återigen samma sak upprepas här i Hebreerbrevet 8:10. Detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga mina lagar, min lära, min instruktion i deras sinnen, och jag ska skriva den i deras hjärta. Jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. Ingen ska då längre behöva undervisa sin landsman, ingen broder, och säga lär känna Herren. Till alla ska känna mig, från den minste till den största. Och här ser vi att andligt talat är det här samma sak som att han låter regnet regna ner över åken. Om vi tar emot regnet så kommer vi att bära frukt och lära känna Herren. Och för att förtydliga det ännu starkare att det är på det här viset, så ska jag läsa ur en gammal översättning, 1917. Det kan vara bra ibland att ha lite olika översättningar. Kolosserbrevet 1:9. Allt från den dag då vi fick höra härom har vi därför å vår sida inte upphört att bedja för er och bönfalla om att ni må bli uppfyllda av kunskap om Guds vilja i all slags andlig vishet och andligt förstånd, så ska ni kunna föra en vandel som är värdigt Herren, honom i allt i behag, och genom kunskapen om Gud bära frukt och växa till i allt gott verk. För den som inte vet det, så var det gnosticismen som höll på att ta över den här församlingen. Samma som höll på att ta över Korint också. Men vad händer om vi inte växer till? Vad händer om vi inte går när Gud säger går? Jo, vi växer ju inte. Och vi mognar inte, vare sig i urskiljning eller någonting. Och vi blir ganska öppna då för varje ande som blåser oss över. Vi blåser hit och det blåser dit. Därför står det i Efesierbrevet så här. Vi ska då inte, i Efesierbrevet 4:14. När vi växer alltså. Vi ska då inte längre vara barn som kastas hit och dit av vågorna och förs bort av varje vindkast i läran. När människorna bedriver sitt falska spel och i sin list förleder till villfarelse. Nej, då ska vi istället i kärlek hålla fast vid sanningen, alltså kunskap om Gud. Och i allt växa upp till honom som är huvudet, nämligen Kristus. Och här kan vi förstå då, om vi vänder på det lite, vad är Satan ute efter egentligen? Jo, att du och jag inte växer, det är han ute efter. Kunskap om Gud, alltså regn i hjärtat och tillväxt, växa upp och bära frukt åt Gud. Vad var det vi sa om att vara barn? Jo, man drivs av känslor hit och dit. Och fortsätter man, växer man alltså inte upp och bär frukt. Det intressanta här är att Paulus beskriver församlingen både som ett åkerfält och som ett hus. Det kan vi se i 1 Korinthierbrevet 3:8. Den som planterar och vattnar. Då ser vi igen att vattna är undervisning. Eller hur? Var och en ska få sin lön efter sitt arbete.
Vi är Guds medarbetare och ni är en Guds åker eller ett Guds hus, en Guds byggnad. Efter den nåd som Gud har gav mig har jag som en kunnig byggmästare lagt grunden och en annan bygger nu på den. Men var och en må se till hur han eller hon bygger. Vi ser här att det handlar om exakt samma sak. Det var fullt av manifestationer och upplevelser i ett falskt bygge. Och då ser vi att det är det som ska känneteckna den här ogräset i åkern. Vi kommer att se hur fienden kommer emot Guds församling och försöker skapa ett skifte. Ett skifte, vad då för skifte? Jo, vi ska överge kunskapen om Gud och gå över till upplevelse. Det är precis vad som håller på. Upplevelsekyrkan. Så ju närmare tidens slut vi kommer, desto mer kommer du få se hur man överger grunden, alltså undervisningen om Kristus, och så hänger man sig i upplevelser och uppenbarelser och manifestationer. Jag har kallat nästa stycke här för upplevelsekyrka. Nu vet du att bygget på klippan och vetet i åkern är exakt samma personer, ser vi. Och det är de som känner sin Gud. Vi har sett att huset på fel grund i Matteus 7 och ogräset också måste vara samma personer. Och Gud sa att de känner inte Herren. Man lämnar kunskapen om Gud, va? För det kan du bara få om du lär känna Herren genom kunskapen om Gud. Då vet vi att den som bygger upp huset utan grund är exakt samma som sår ogräs bland vetet. Sen kommer en fråga då. Är det Jesus Kristus som gör det eller är det någon som vill kopiera honom? Nu kommer en intressant sak här. Vad vill djävulen, sa vi? Jo, han vill gärna kopiera Guds verk. Det står om honom i Jesaja 14 och 14 så säger han, det är ju kungen över Babylon som också är en bild på den onde här. Jag vill stiga upp över molnens höjder. Jag ska göra mig lik den högste. Vem är den högste? Ja, det är Kristus, va? Miger i given all makt i himlen och på jorden, så här. Då ska vi lära oss något intressant. För vi kommer att få se vem det var som sådde ogräset och vem det var som byggde utan grund. Vem sådde ogräset? Ja, Jesus ger svaret. Det var motståndaren. Och motståndaren sådde något i åkern som var en exakt kopia av sanningen i princip, va? Så nära som möjligt. Vet ni vad ordet för antikrist betyder om man nu ska översätta det från grekiska rätt över till svenska? Jo, det betyder motståndare till Kristus. Det var ju han som sådde i åkern, va? Och så betyder det en sak till. Det betyder istället för Kristus. Så sådden av ogräset i åkern uppfyller ju exakt, va? Antikrist. Men vad säger Jesus att vi ska göra åt ogräset i åkern? När vi får se allt detta blommar upp och folk börjar dra iväg till höger och till vänster. Då borde vi ju dra upp det här, eller hur? Låt det växa, säger Herren. Det är ungefär samma sak som att han säger, nej, låt den fortsätta samlas och bygga upp deras hus, för det är exakt samma sak. Det är alltså Guds plan och Guds rådslut. Låt dem hålla på, men delta inte i det bygget. Låt dem hålla på, men delta inte i det bygget. För det kommer en flod. Floden i Bibeln är en bild på tidens slut. Det kan du se i Daniel 9:26. Det står, ändens tid kommer som en flod.
Och du ser att skördetiden i den här liknelsen är tidens slut. Och då ser du en rörelse av vetet och ogräset. Ogräset kommer att röra sig mot upplevelsekyrkan. Och vetet kommer att hålla fast vid kunskapen om Gud. Det är helt klart. Bibeln är solklar på flera ställen. Det kommer strax före Jesu tillkommelse att byggas upp en upplevelsekyrka som drar massor av människor. Petrus, ni vet apostlarna, de säger ju aldrig emot varandra. Det var ju konstiga apostlar annars, va? Utan de har ju en gång för alla överlämnat sin lära av grunder. Och då står det så här: Petrus, han får skåda in i ändens tid. Och även han varnar oss. Han säger så här i andra Petrusbrevet 3:14: Därför mina älskare, eftersom ni väntar på detta, alltså ny himmel och ny jord och Jesu tillkommelse och så. Så står det lite längre ner då att det kommer att komma folk till er som förvränger skriften. Och så ifrån vers 17: Därför mina älskare, då ni redan vet detta i förväg, var på er vakt så ni inte dras med i de laglösas villfarelse och förlorar ert fäste. Väx istället till i nåd och kunskap om vår Herre och frälsare Jesus Kristus. Hans är äran nu och till evighetens dag. På grekiska står det ordet pro-ginosko. Det betyder alltså före veta om. Så här en profetia. Petrus har fått sett in i andens värld, va? I skriften, och han ser att det kommer en upplevelsekyrka. Se till så ni inte dras med. Och detta står i skarp kontrast till att växa i nåd och kunskap om Herren. Och då tar vi nästa apostel, va? Det är lika bra vi rakar av allihopa här. För de säger ju inte emot sig själva. Ska vi se vad Paulus har att säga då? Jo, han säger precis samma sak. Vad ska hända innan Herrens dag? Om vi tittar ut över världen nu, så ser jag i alla fall i det profetiska ordet att allting nästan har liksom pusselbitar för Herrens dag. Du ser det bland annat det här förbundet i Ezekiel 38. Så ser du Ryssland och alla de här länderna. Det är exakt. Då vet vi att Herrens dag är nära. Om Herrens dag är nära, ser vi då en rörelse mot en upplevelsekyrka eller inte? Det är frågan. Då ska vi läsa då Paulus. I andra test 2 ser han på hur de bygger på upplevelse och manifestation före kunskapen om Gud, va? De får alltså en villfarelsens ande utgjutna över sig så de tror en lögn. Det grekiska ordet är pseudo, kopia. En skicklig gjord kopia betyder pseudo. Det ser ut exakt som det är. Äkta, men det är falskt. Och därför förstår vi att antikrists ande och villfarelsens ande är exakt samma sak. Det ser du när du lägger upp skriften. Andra Thessalonikerbrevet 2 säger apostel Paulus: Därför sänder Gud en kraftig villfarelse över dem så de tror på lögnen. Vad tror du det handlar om? Jo, det handlar ju om, eftersom det inte handlar om kunskap om Gud, så måste det handla om manifestationer. Manifestationer. Och de blir avskilda eller dömda, alla dessa som inte tror på sanningen, kunskap om Gud, utan njuter av orättfärdigheten. Men vi är skyldiga att alltid tacka Gud för er syskon, Herrens älskade, eftersom Gud från begynnelsen har utvalt till er till att bli frälsta. Anden helgar er och ni tror på sanningen. Ni lär känna Gud. Stå, från vers 15, stå alltså fasta och håller till de lärdomar som ni har fått
muntligen eller genom brev. Då går vi till nästa apostel. Ska ni få se att han pratar om exakt samma tid och exakt samma budskap. Apostel Johannes beskriver ändens tid så här. Första Johannes 4:1. Mina älskade, tro inte på alla andar utan pröva andarna om de kommer från Gud. Jaha, är det manifestationer på gång tror ni? Yes. Yes, manifestationer. Ty många falska profeter har gått ut i världen, så känner ni igen Guds ande. Varje ande som enligt Guds ord bekänner att Jesus är Kristus och har kommit i köttet, han är från Gud. Och varje ande som inte enligt ordet bekänner att Jesus har kommit i köttet, han är inte från Gud. Det är antikrists ande. Du ser ju att det är så. Jaha, vilken röra det håller på att bli i Kristi kropp, vänner. Ja, just det. För den som inte vet det, så handlar det här om en lära som kommer att säga att Jesus någon gång under sin inkarnation inte är 100% människa och 100% Gud. Jag ska nämna två som kännetecknar, som passar in här. Jag ska nämna dem vid namn. Den ena heter Kenneth Hagin. Han har en lärare som heter JDS-läran. Den passar perfekt in här. Där slutar Jesus att vara 100% människa och 100% Gud. Sen finns det en annan också, han heter Bill Johnson. Han har en annan lärare som är nästan likadant, han heter Kenosis heter den läraren. Han lär enligt den läraren att Jesus Kristus någon gång under inkarnationen inte är 100% människa och 100% Gud. Det här kan ni kolla upp själva om ni inte tror mig. Bibeln säger alltså att vi ska se ett skifte då många troende ska söka upplevelser istället för kunskap om Gud. Då frågar jag er, har det kommit någon sådan rörelse idag? När Elvor och jag jobbade i en kyrka då, så började Gud helt plötsligt varna oss både i drömmar och i syner att nu är det något stort på gång. Nu är det något mäktigt på gång. Så ni ska vara väldigt vakna nu. 1994 tror jag ett skifte ägde rum i kristenheten. Då bröt nämligen en så kallad väckelserörelse fram som startade i Toronto. Och den byggde på starka manifestationer och starka känslor. Man brukar kalla den här mannen Rodney Howard Brown som grundare för denna fenomen. Han började nu lägga händerna på människor och man upplevde hysteriska skratt, olika ryckningar, skakningar. Han viftade med händerna, människor kom i trans och föll baklänges. I de kyrkor där den här rörelsen drar fram försvinner nämligen undervisningen mer och mer. Och man satsar mer på manifestationer. Och Bibeln varnar ju att folk hellre vill ha upplevelser och manifestationer än kunskap om Gud. Så den här så kallade andutgjutelsen är det ju lätt att prova. Det stod att vi ska pröva andarna om de är från Gud. Om du då får en andutgjutelse där Guds ord skjuts i bakgrunden och man ägnar sig åt manifestationer, så stämmer inte det med vad Guds ande kommer för att göra. Han kommer för att uppenbara Herren. Det märkliga var att man kallade det här för smörjelse och eld. Och helt plötsligt så kunde man överföra det här till andra.
Det här är mycket vanligt inom New Age-rörelsen, att man kan överföra kraft till andra människor. Men inte vanligt i kristenheten egentligen, utan det börjar, kan man säga, över den här tiden. Jag vill få er att tänka till, det därför jag tar den här undervisningen idag. För ni kommer att få se med egna ögon. Det att jag, börjar ni kolla på nätet så ska ni få se att ett skifte redan har skett. Och Jesus kommer att komma tillbaks. Det här drog vidare, va? Och det hamnade sen i Pensacola och sen i en stad som heter Lakeland i Florida. Här reste pastorer för att hämta den här så kallade smörjelsen. Och just nu verkar det som samma smörjelse verkar starkt i Kalifornien i en kyrka som heter Bethel Church. Bethel Church har mycket med New Wine att göra, jag säger det bara tillfälligtvis här. Eller? Den här rörelsen som växer fram påstår att tron och smörjelsen är en kraft. Men som vi redan tagit upp är andens prioritering kunskap om Gud. Det är i vårt hjärta anden uppenbarar Guds ord och ger oss en levande kunskap om vem Jesus verkligen är. Och det är den sanningen som sen kommer ut ur vår mun och som leder till frälsning, står det i Romarbrevet 10. Ni vet vilka stunder man kan ha med Gud när man läser Bibeln, när hans ord blir levande. Tack Jesus. Tack Jesus. Du är den du säger det att vara. Ja. Det finns inga som talar så mycket om smörjelse som upplevelsegänget gör. Apostel Paulus, eller apostel Johannes, varnar oss i sitt brev att det kommer några som försöker leda oss vilse. Ja, precis i ändens tid, va? Samma som Petrus och Paulus varnade för. Tydligen kommer de tala om smörjelse på ett helt annat sätt än vad Nya Testamentet beskriver. Då ska vi se vad Nya Testamentet beskriver smörjelsen vara. När vi tar och sammanfattar tidens slut så ser vi att de fem jungfrurna i Matteus 25 handlar också om tidens slut, va? Och de ovisa byggnadsarbetarna i Matteus 7 är samma personer också. Och då måste de vara samma personer som ogräset i vetet. Ser ni hur allt bara sammanfaller liksom? Summan av Guds ord är sanning. Det är bland det starkaste bibelord jag vet faktiskt. Summan av Guds ord. Bibeln säger att den sanna smörjelsen eller oljan från anden ska ge oss kunskap om Gud. Det vill säga ljus, eller hur? Ljus är kunskap om Gud. Och det ska leda till lydnad eller agape. Första Johannes 2:20, det står om smörjelsen, den sanna smörjelsen. Ni har en smörjelse från den helige. Och ni känner alla sanningen. Ni har alltså en kunskap om vem Jesus Kristus verkligen är. Första Johannes 2:26. Detta har jag skrivit till er med tanke på dem som försöker förleda er, leda er vilse. Vad er beträffar så förbliv i den smörjelse eller olja som ni har tagit emot. Ni behöver inte någon som undervisar er. Han talar till församlingen alltså. Utan vad hans smörjelse eller olja lär er om allt är sanning. Det är rätt kunskap om en annan. Och inte lögn. Förbliv i honom som den har lärt er. Kunskap om Gud. Oljan eller smörjelsen i min lampa ska alltså leda mig på en väg så att jag når målet. Vi kan läsa om 10 jungfrur som helt klart lever när strax innan Jesus kommer tillbaka. Och de gör sina lampor redo.
De sover först, men så vaknar de och så hör man att brudgummen kommer, gör er i ordning. Det kan du läsa om i Matteus 25. Då ska du lägga märke till en sak här. Fem har smörjelse och lampan brinnande. Fem trodde de hade smörjelse och lampan slocknade. Fem kom fram till dörren på en väg i rätt tid och gick in. Fem kommer fram till dörren för sent och dörren var stängd. Här ser du visa och ovisa. Öppna för oss, ropar hon. Jag känner er inte, säger Herren. Är inte det exakt samma ord som Matteus 7 byggarna också får höra? Och de byggde ju på upplevelser. Eller ska vi kalla det för smörjelse så att ni rättare förstår nu vad jag menar. Då ser du att de fem som trodde att de hade olja i lampan, de hade manifestationer som lurade dem att tro att de hade olja i lampan. Men natten kommer, då är det inte räcker med någon falsk smörjelse, utan nu får du vara äkta vara, annars når vi inte fram, är ni med? Det kommer att bli svårigheter, vi ser och förstår redan när du tittar över världen att världen är inte så lik, och jag tycker det går fortare och fortare. Kära Jesus, det kommer att bli fullständigt kaos i världen, och det har bara börjat. Och Gud, det här budskapet jag ger er nu, det vet jag ligger på Guds hjärta. Det kommer att bli fullständigt kaos i den här världen innan Jesus kommer. Och då hjälper det inte med manifestationskristendom, utan då får du brinna äkta i din lampa. Det är alltså denna upplevelsesmörjelse apostlarna varnade för kommer mot församlingen i ändens tid. Har vi sett den? Lever vi, tror ni att vi lever i ändens tid? Tror ni att Jesus kommer? Då kan vi titta över kristenheten och se, finns det någon manifestationskristendom någonstans? Ja, det är ganska lätt att se, eller hur? Vi behöver inte blunda längre. Det är bara, ja, kanske det är så. Ni vet vad jag pratar om. Exakt vad Bibeln pratar om. Och jag gör det för att jag älskar er. Och jag gör det för att Gud har talat om för mig att du ska varna mitt folk för vad som kommer mot dem i ändens tid. Och jag försöker att göra det. Och det är inte lätt ibland, ska jag säga, att göra det. Man blir ofta väldigt missförstådd. Guds vila då. Det var när den smorde förklarade skrifterna för den på vägen som hjärtat började brinna eller lysa hos Emmausvandrarna. Det är när smörjelsen förklarar skrifterna som hjärtat börjar brinna hos oss på vägen. Och de ovisa jungfrurna kom efter på vägen. Ser ni det? Vet att det står att du och jag kan komma efter på vägen. Att komma in i Guds vila är en oerhörd frihet. Det är omöjligt att komma in i frihet utan ett hjärta som har fått en levande kunskap om vem Gud är. Hebreerbrevet 4 och 1 står det så här. Låt oss därför med fruktan se till att ingen av er blir efter på vägen. Ty evangeliet, står det här, har predikats för oss liksom för dem. Men för dem blev ordet de hörde inte någon nytta, eftersom det inte genom tron smälte samman med dem som hörde det. Men det är vi som tror som går in i vilan, står det här. Och när du börjar studera Bibeln om vad tro är, så ser du att den står alltid tillsammans med kunskap om Gud. Alltid. Står aldrig att tron är förknippat med någon som helst manifestation. Tron i Bibeln har med kunskap om Gud att göra. Första Timoteusbrevet 6 och 3 kommer ett bibelställe som tydligt beskriver denna. Om någon ger en falsk undervisning
och inte håller sig till vår Herre Jesu Kristi sunda ord och till den lära som hör Guds fruktan till. Ser ni? Den här smörjelsen gör Jesus levande, som vi också får förstå att det är ju ingen bomulls-Jesus precis. Nej, det är en stor Jesus som har all makt i himmelen och på jorden. Jag tänker på när Johannes fick se honom. Och ändå kanske han levde väldigt nära Herren. Han for ner som en pang när han fick se Herrens härlighet. Givetvis var det en syn, förstå mig rätt. Vi är tvungna att förvandlas, står det, för att kunna se honom. Då står det så här i andra Petrusbrevet 1:3. Ty allt som hör liv och gudsfruktan till har hans gudomliga makt skänkt oss genom kunskapen om honom som har kallat oss till sin härlighet. Och Paulus då, han säger detsamma. Och det är det här vi får se. Därför, Filipperbrevet 2:9, därför har också Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn. För att i Jesu namn alla knän ska böja sig i himlen och på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herren. Och det är ingen liten herre som sagt på. Käre Jesus. Därför mina älskade, liksom ni alltid har varit lydiga, så må ni arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. Och hålla fast, står det sen, vid livets ord. Då kan jag berömma mig av er på Kristi dag. Det kommer det där, Kristi dag. Igen. Hur fungerar Guds fruktan? Jo, den Guds fruktan jag har upplevt, om jag nu får tala för min egen del då, den gör att jag kan inte stå här och säga saker som inte Bibeln säger. Förstår ni? Det är omöjligt, för jag fruktar Gud för mycket. Jag har varit med och sett så mycket med Gud, så att jag vet att när du står här och förkunnar, så Paulus säger att han förkunnar evangeliet inför Kristi ansikte, va? Guds fruktan gör att du vet att du står inför Gud. Det är Guds fruktan. Så det du säger och det du gör registreras. Och när han kommer, så står det, tänk er själva nu, han kommer och sätter sig ner, och så står det, böcker öppnades. Vadå för böcker? Och i Uppenbarelseboken står det att du ska dömas enligt det som står i de här böckerna. Men så vet jag att Jesu Kristi blod, va, det renar oss från all synd och förlåter oss alla våra synder. Så i den här boken vi ska bli dömda i, den är du borta från, och du är skriven i livets bok. Halleluja! Va? Och då slår han upp den här boken. Jag tror inte han behöver slå upp några böcker, utan jag tror det är billigt. Han vet allt om alla, va? Och jag, ibland tackar jag för det. Jag vill inte se mitt liv spelas upp som en videofilm. Skulle du vilja det? Nej, käre Gud, tack och lov att du förlåter oss allt. Upplevelsegänget pratade vi om förut då. Och då har du en bild till då i andra Timoteusbrevet 3, 1 och 9. Där har du ändens tid igen. Då står det att man ska tappa kraft, står det där. Svåra tider ska komma. Men grekiskan kan lika gärna översätta det där. Då ska man tappa kraft. Och lägg märke till här att det handlar om ändens tid. Då vet du att då måste det ju ha med jungfrun att göra. För det har ju också med samma sak att göra, va. Så oljan som försvinner där ur de här fem ovissa jungfrurna är också en bild på det som försvinner här, som man ska läsa om då. Andra Timoteusbrevet 3 och vers 4. Så står det att man ska bli falska, egensinniga och högmodiga. Jag kan säga att högmod är väl nästan precis tvärt emot gudsfruktan. För har du gudsfruktan så har du knappast högmod.
De ska älska njutning, står det där. Ja, det tror jag är upplevelser. Vad tror du? Det handlar, det är kristan pratar om här. Tappar du kraften så dras du till en kyrka där det finns manifestationer. Åh, jag vill känna, jag vill ha mer, jag vill ha mer. Va? Det blir nästan som andlig fylla. Eller hur? Det blir nästan, du är tvungen att ha mer och mer av det här. Så därför talas det om druckenhet ofta. Det står att de här ska ha ett sken av Guds fruktan. Ett sken av Guds fruktan, men inte vilja veta av dess kraft. Och det sa jag nyss vad det var, va? Guds fruktans kraft, det är att när du står här då håller du dig till linjen, för du vågar inget annat. Du predikar och undervisar. Man vet att Gud hör allt du säger, det är Guds fruktan. Då ska vi se då, ordet på latin här och söka, på grekiska här, söka njutningar stod det. Ordet på latin är sensuella upplevelser. Ordet på franska är att söka bekräftelser. Jag tror att allt det här är sant. För det är ju precis så som vi är. Va? Vi har ett behov av bekräftelse. Och i de här kyrkorna så brukar alla få en profetia. Det spelar ingen roll vem det är. De profeterar rätt av. Och det är alltid gulliga saker. Det är aldrig omvändelse. Det är bara du ska bli något väldigt stort. Ni som har varit i de här kyrkorna kanske kan hålla med mig. Jag har hört en hel del YouTube-video när jag vet att det är så i alla fall. Och man kan ju säga att det har skapats en väldig marknad, eller hur? En väldig marknad i kristenheten gör ju det här, va? Och om det nu är upplevelser som är grunden för den här stora jättemarknaden i kristenheten i ändens tid, då behöver man ju också lärare som kan fylla de här behoven, eller hur? Som åker till de här lejklarna och får den här elden så att de kan lägga händerna på andra och de känner något, va? Det är en väldig marknad som öppnas i upplevelsekyrkan. Och det här är ju exakt vad Paulus säger ska ske i ändens tid. Upplevelsegänget står och ska samla massor av falska predikanter som ska fylla deras behov. Det kommer alltså en tid när marknaden stängs igen för kunskapen om Guds predikanterna, men öppnar upp för upplevelsegänget. Att få höra det de vill och få uppleva det de vill. Jag tror att vi ser just nu en skiljelinje gå rakt över Guds hus. Dom över Guds hus. Ogräset, vi har redan talat om vad det var. Det är de ovesa, det är upplevelsegänget. Det är de som kommer att söka manifestationer och upplevelser. De kommer att dras samman, säger Bibeln. För det är ju huset utan grund. Det var ju precis samma personer. Det är också jungfrurna utan olja. De kommer att dra, för ni har väl smörjelse här, va? Ja, ni har smörjelse. Jag känner smörjelsen. Upplevelsegänget. Sen har du då vetet. Ja, det är de som börjar prassla i Bibeln. Det är de som gillar bibelstudium och gamla orglar och psalmsång och allt det här, va? Som det var förr. Ja, de kommer att fortsätta att spela på orgel. Ursäkta ironin. Men ni vet vad jag menar. Andra Timoteusbrevet 4:1 talar Petrus här om Paulus, förlåt, om ändens tid. Jag uppmanar dig allvarligt vid Gud och Kristus Jesus som ska döma levande och döda och inför hans uppenbarelse och hans rike. Predika ordet, träd fram i tid och otid, bestraffa, tillrättavisa, förmana med all tålamod och med all undervisning. Varför det nu då? Jo, för det kommer en tid när det kommer ett skifte, som jag nyss har sagt. Då människor inte längre ska stå ut med den sunda läran, utan efter sina egna begär ska samla åt sig mängder av lärare. Tror ni det är kunskap om Gud-gänget som samlar lärarna, eller är det upplevelsegänget? Ja, det är ju ganska uppenbart att det här är upplevelsegänget.
som samlar de här lärarna. Så kunskap om Guds predikanterna kommer att vara ganska utanför. Eller hur? Men upplevelsegänget som har åkt och fått elden och smörjelsen, de kommer de öppnas för överallt. Ju starkare manifestationer, desto mer måste det vara smörjelse och Gud. Eller? Tittar du över kristenheten så ser du det här exakt. Exakt. Man kommer att samla mängder av lärare allt eftersom det kliar dem i öronen. De vägrar att lyssna till sanningen och vänder sig till myter. Nu ska jag tala om vad Lakeland. Kan du tänka dig att pastorer började flyga till Lakeland för man vill ha del av den här smörjelsen och den här elden som fanns där. Ska jag dra en berättelse för er som ni kan hitta på nätet. Vad Todd Bentley står och säger under ett av de här mötena i Lakeland. Då berättar han att en virvelvind har tagit tag i honom. Och han for upp till ett rymdskepp. Och där la han sig på en brits. Och aliens kom och opererade hans mage med bara händerna. Sen helt plötsligt så står han igen på hotellgolvet. Det här var mycket vanligt i Korint. Ni vet att de får upp till himlen och grejer. Va? Ser du? Gnosticism kallas det här. Det är samma sak som kristen shamani och kultism. Har det gått så långt att New Age och dess andemakter har börjat infiltrera kyrkan och inte många förstår att det är kundaliniandar som verkar? Gå in på en kille som heter Andrew Ström som var djupt involverad i den här rörelsen till Gud väckte honom och förde honom där utifrån. Så gjorde han en video, och det finns på hemsidan länkar till, där han skriver om kundalini-kraften. Den förs vidare, ofta genom handpåläggning. Precis vad den har gjort i den här rörelsen. Och ställer du de här manifestationerna som händer i den här upplevelsekyrkan här, och så ställer du New Age-undervisningen här, så är det exakt samma. Jag sa det här idag nu bara för att jag kände att jag skulle säga det. Att vi är vakna, vänner. Vad som rör sig i andens värld. Att vi prövar allt nu som kommer i vår väg. Käre Jesus, tack Herre för att du har en kvarleva som ska bli frälst. På Sions berg står det, och i Jerusalem ska finnas en kvarleva, står det. Och det betyder en som överlever en stor katastrof. Och det här skiftet som händer nu är en katastrof. Käre Gud, låt oss få lära känna dig, Herre. Låt oss sträva efter att få lära känna dig. Och tacka dig, Jesus, att du talar till oss. Och att vi får stå fast när allt annat bara börjar ge sig iväg, Herre. Då står vi fast och tror på dig. Och vi lovar dig och prisar och tackar dig, Herre, för att du här har all makt i himlen och på jorden. Låt oss få ta del av ditt ljus, Herre. Lys upp vägen för oss, Herre, så vi ser vart den går. I Jesu namn. Amen.